Den chillar inte heller. Ben har du HD. Simon kollar TV. Snebik har dyxi. Jonny gillar pi. Men jag gillar fisk. Rickard har aldis. Filip inga kommentarer. Anders hänger på alla varor. Amadis är gay. Anton sätter på allt som rör sig. Annie vi har nämnt. Hoppas ni tar detta som ett skämt.